Mario time. Vi får nästan reprisera en bit till eftersom så många som går förbi. Så vi, vad ska vi köpa bit? Alkohol. Vi kör en bit som heter alkohol.
So step forward with your back stabbing neck. Yes, won't you step forward with your back stabbing neck? Tack så mycket.